Nej, Mr. Blåvalen 88 här. Idag spelar vi GTA 5. Och jag tänkte köra med några kompisar. Challe och Swaint. Och ja, jag kommer ringa upp dem på Skype snart. Och då ska vi köra ett mission, tror de. Eller vi ska köra, men... Och så ska de få lite överraskningar. Och bara som vet, jag har rätt ont i halsen, så ni undrar, om ni undrar vad som har hänt. Men... ja, jag ringer upp dem nu då. Ja, nu är vi tillbaka och nu har vi ringt till Challe Fjonk och Swaint Marcus. Nu då, och vi ska gå in i ett mission då. Så jag inviterar gubba. Okej. Hopp. Hopp! Är det det enda ni säger till mig? Hopp! Ja, men nu kör vi då. Hostjobb var... Vi kör Rockstar. Och så mission. Vi kör ett Titan jobb. Det var högst upp så. Ja, och Axel sitter den till mig nu då. Och han vågar inte vara med. Nej, men han glömde sin skiva. Han glömde den hemma. Jag glömde mitt GTA hemma, tyvärr. Nu när jag åkte till Isak, så det är jag. Nej, tyvärr. Okej, jag... vad heter du? Ja, jag vet inte vad han heter. Vad fan är Svante då? Svante, är du offline? Har du gjort så det står att du är offline? Tog du bort Svante för mig? Du har tagit bort Svante. Var är du? Swain, du har tagit bort mig. Jo. Ja. Jo, jag lovar. Var är man, vänta, var är man tittar och Charlie för kompisar? Vänta, vad trycker man? Men vad... Charlie bara lägger tjur. Nej men... Ja, det visste jag. Alltså Svante. Du försökte hacka. Du vet, det är polisanmälning på hög nivå. Du måste äda mig nu. Ja, Challe. Hard. Okej då, Charlie joina. Svante äda mig och så joina. Ja, nu är det wasabi vi väntar på. Okej, Svante då, vi kallar han för Swaint Wasabi bara så ni vet. Och nu väntar vi på den där wasabi. Vad fan? Startade. Charlie, gjorde du något? Men Svante. Okej, men vi gör så att vi dör direkt då. För vi måste ju ha Svante med oss. Charlie, ta suicide. Eller kom hit Charlie. Här, jag spränger oss. Nej, ja. Spräng oss. Spräng oss. Ja, nu får du betala 150 kronor. Replay. Ta ge play. Nej men Charlie, seriöst nu. Men hej, Svante, lilla fula Svante. Okej, kom igen nu. Okej, vi kör på harden, Charlie. Nu får jag vänta på de här. Och jävla Svante, du har runkat mycket här. Nej men du har rankat upp, du är level 16. Då har du snart en sniper, så du får vi akta oss. Okej, kom, jag ringer efter min Karin Sultan. Eller jag ringer efter en helikopterkillar. Ska du också ringa? Nej, du ringer fan inte Svante. Ja, har du skaffat bilar? Jag har faktiskt skaffat så här hatt och allt. Och du har tagit bort din. Det är ju fan snällt. Det är inte ens snällt Svante. Kom igen Charlie, parkour här.
Nej, nej, någon annan får ringa. Jag kan inte ringa efter helikopter. Eller du, vänta, Charlie. Charlie boy. Och jävlar, en sån där parkour-ninja. Men kolla här. Jag har en plan. Charlie. Kolla nu. Men sluta hoppa in och typ ta mig bakifrån då, Charlie. Okej. Men, ja, jag ringer efter min sulten då. Jävlar. Tack Charlie för att du sprängde min bil förut förresten. Ja, just det. Ja, nej men fan. Nu får vi ju vänta i 5 år. Svante går. Jo. Min Karin Sultan, Charlie. Den är på polisstationen. Eller Morse-mute eller så jag kan inte ringa efter den. Så nu får vi ta en sån här äcklig mammabil. Jag har precis en bra bil. Svante, tyst. Jag pratar inte med dig. Jag fixar det, gubba. Okej, mammabil. Det är så här. Nej, jag kör. Hoppa in, kör. Men vad fan, jag ska köra. Jag är den enda som kan. Akta, Charlie. Men, Vad kör då? ja men det går inte att hoppa in. Ta det lugnt. Sätter du dig i bilen, Charlie? Okej, nu kör vi på harder, Charlie. Så nu får vi vakta oss. Oj jävlar, nu ringer min mobil. Det är Mackan som ringer. Oj, ja, hej då Max. Mackan ringde på min mobil nu. Så, nej men det var inte jag. Det var typ Charlie. Det var typ Swaint. Charlie, är du nöjd nu? Det här var min första bil. Och den var brun. Var det här din första bil? Ja, eller nej. Min var så här mer glansig och så här typ kurvig. Ja, så var min första bil. En brun mammabil. Okej, en brun mammabil. Ja, Nej, ja, vi kallar den för bajsmobilen. bajsmobilen. Ja, det är tack. Och nu får vi nu får vi uppleva mina gamla barndomsminnen på GTA. Tack vare att någon sprängde min fina blå glansiga bil. Han är svart. En svart försöker leka ninja typ och fick en stång mellan benen och körde parkour i Åsle. Och då smällde det till där alltså. Vem kan det vara? Men flytta på dig, kärringjävel. Men alltså Svante, för fan, hoppa ut. Vi har för mycket tyngd. Svante, hoppa ut. Det går bra. Ja, hoppa ut, Svante. Ja, hejdå. Hoppa ut snabbt. Någon sekund bara. Att det är laggat ihop, jag ser det inte. Jaha, vänta. Nej, fan. Hoppar du ut, Svante? Jag står bara på skämt. Men Svante, alltså seriöst. Okej, jag kommer hämta dig, Svante. Svante. Men ingen början. Nej, Hoppa in. Hoppa in. det är faktiskt ett liv. Svante. Okej, förlåt, Svante. Hoppa in. Marcus. Hoppa in. Fan inte på mig. Men Svante, hoppa in då. Ska vi köra på det igen? Ja. Men Svante, men Challe, men herregud. Varför livar ni? Jag hör inte. Typ skrek va? Nanna. Vem skrek hon på? Dig? Vem Olga? Ja just det är hon som typ tog dig bakifrån. Just det, hon som tog dig typ bakifrån när jag var hemma hos dig en gång. Så typ du grät nästan. Det gjorde ont, va? Alltså vad hände nu eller? Ni måste invita mig först, mannen. Nej, alltså Charlie, lätta nu jag själv. Jag lättar inte. Kan någon bara invita mig, är ni snälla? Alltså, Charlie, invita mig, Lisa.
Men Charlie, gör! Nu joinar vi äntligen Charlie. Så nu kör vi free mode, för det gick typ inte köra mission förut då. Så ja, det är tråkigt, jag vet. Jag mig till mitt hus. Är du klen? Är du klen, Charlie? Det roliga, Charlie, det är att min flickvän är starkare än mig. Hon är starkare än dig med, för jag tror jag är starkare än dig. Eller är jag starkare än dig? Ja, skit i det, men kom och bär mig, Charlie. Fel knapp, jag var med Far Cry. Bara vi ska. Okej, Charlie, är det du där? Ja. Charlie, jag kommer till dig och han kuttar dina bollar då. Eller jag menar leker med dig. Hårt. Sweet home Charlie Balle. Jävlar. Jag ska ragga på henne. Hoppa in då, för fan. Lever kärring jävla fucking dö, jävla. Lever hon? Alltså det är fan Superman det här. Som kan backflip. What the fuck? Kärringen lever. Va? Dör nu. Nu dör hon. Jävla Superman. Nej, alltså Charlie på den jävlar. Alltså Charlie, var är du? Jag trodde det var ett äcklig liten flugskit på gatan. Förlåt, Charlie. Nej men Charlie, jag körde nuddar i med en bil. Är du så jävla klen? Okej, men nu kör vi seriöst då, Charlie. Ja, vänta. Vad är det? Nu, det ska vara lika. Nu är det kvitt. Va? Nej men nu är det lika, Charlie. Det måste du erkänna, Charlie. Nu är det jämnt, eller hur? Ja. Du då. Okej. Marcus är framme. Och jävlar, den bilen funderar jag på att köpa igen. För det är 15:e gången. Nej men, och kalla på militärerna då. Svante, hoppa in då. Skit, det är så jävla fint. Ja men Svante, hoppa inte in. Han får kitar. Det är för Swaint Marcus cheatar. Nej fan helvete. Charlie, kom igen då, hjälp till och skjut poliserna. Du kan hoppa ut på gatan då, Charlie, annars. Precis. Och inga jävla stick i bomb. Du vet vad som hände sist när vi skulle åka limousin. Okej, nu kolla min drive här. Jag bara Charlie och swing. La. Nej men det är för tuntar. Det var inget. Jag sa inte att det var svårt, men okej, Charlie, vi kör typ en liten så här. Det här är Charlie parkour, mina damer och herrar. Jag har inte leftat. Har du leftat, Charlie? Alltså Charlie igen, för fan. Men jag invitar igen nu. 3:e gången gilt.
Ja, som ni såg så blev det inget någon tredje gång gilt och kanske inte den bästa videon. Men lämna gärna en kommentar och en like och en applåd till Swaint och Tjalleballe. Ha det bra, hejdå.